Vi intervjuar. Frågor till Per. Hej, jag heter Mohammed och jag ska intervjua vår skolchef. Vad heter du? Vad gör du på skolan? Varifrån kommer du? Var bor du? Hur gammal är du? Hur många barn har du? Vad gör du ikväll? Vad gör du på din fritid? Vilka språk kan du? Vilken tid kommer du till skolan?